Höger. Här, ser du bra på. Yeah. Min fil. Nu är det en ny dag. Vi ska försöka få tag på pengar så vi kan hämta, köpa mat. För vi har fan ingenting att handla om. De tar inte kort någonstans. Vad är det för jävla väder? Ja. Va? Bra där! Hur går det? Är det tungt? Ja. Alltså jag var ju fett krallig innan, men jag vet, jag vet inte vad som har hänt. Efter den här resan har gick åt helvete allting. Mm. Det har man råttat. Jag tror jag hittar Malaysias torraste kycklingbröst. Nu är det dags att röra på sig. Nej, du glömde plånkan. Nej. Nej, det gjorde du inte. Varför ska du tillbaks? Du glömde inget. Jag glömde livet. Fan många nu. Typ 5 dagar eller något. Yay! Ta typ jämnt. Ta en med socker då. Och en till. Yay! Hela jävla tornet. Thank you. Yay! Jävlar, vilken kurva! Vilken kurva! Där har vi lapa! Hörru! Brorsan! Ska du ha skjuts? 2 stycken apor! Hej monkey! Bang bus! Hoppa in! Kör, kör, kör! All right! Nu är vi redo för någonting. Nu börjar det precis regna, så inåt helvete. Man ser där uppe att det kommer neråt. Yeah, we're leaving. Thank you, madam. Måste betala. Nytt spot har vi här. Här ska vi köra lite bilder och skit. Och lite med hundarna. 2 stycken hundar som vi inte ska röra, tror jag inte i alla fall. Det här ska vi röra. Nej, det ska vi inte göra. Kolla den här palmen är liksom perfekt för att ha en sån här dream pic. Dream picture. Tumblr, ni vet. Eller en sån här Insta. Coconut. Ja, lite material fick vi här. Dock så börjar det nu blir det möjligt att börja regna, så då är det inte lika kul att fota de här palmerna. Det ska ju vara sol. Vad i helvete? Ja. Åker så här långt, vet du. Åker 22 timmar, vet du, från Sverige och från åker man till månen. Precis. Är det kul, tycker du? Men det är lite som rysk roulette. Man får... Där! Då är vi på ställe nummer 2. Nu ska vi filma en schysst raksträcka här. Nu kommer moppepojkarna ju. Gör dem. Jävlar vad fort det är! Woho! Det är så fint! Ja. Att man är som en filmare, vet du. Då är det kyrk. Då får man ju deg. Ja. Ja. Nej, men här finns det deg. Ja, jävla resurser det finns alltså. Ja, du ser. Det där är 6 kronor. I Sverige. 6 kronor i Sverige. Det går bra nu. Det här är Antes lön för den här 2 veckorna som jag är. Men det är ändå något. Början på miljonen, som jag brukar säga ibland. Och som han sa, han... Vad heter han? Dr. Kananga. Nej, han med röda byxorna där ute på oss. Är du fåglar också? Kan du skruva? Ja, du ser inte ens någonting själv. Andra hållet. Och inte med skruva då? Men du måste ju trycka på en knapp. Men jag trycker för fan. Ja, det sitter ju fast. Ja, men du klämmer åt det. Ja, men säg att det var den jag skulle vrida på. Jag vred ju på den där jäveln. Jävlar. Kan vi inte hålla på att prata? Ska du ha en Red Bull? Vi delar ju på en i morse. Ja. Okej, nu ska vi fota upp i trappan här. Där uppe är Anton. Där bakom jag står. In sova. Där, nu. Det här ser gott ut. Din efterrättan, crème brûlée. Ja, han är lite upptagen med att filma där, men nu jävlar. Nu ska vi äta. Nu rackar det. Så jag kastar pengar. Yes, nu ska vi ner och bada lite i poolen. Hörru, äsning. Äsning. Oj, vilket väder.
Du ska inte sätta på dig en t-shirt då istället. Det är typ samma sak. Det verkar ta 50. Snövit. Kan du sluta filma? Vad för jävla pyjamas på dig? Vad för jävla pyjamas på dig? Ja, vilken solnedgång. Kalla rum och sen... Ett jävla igenbommad. Fan, hela jävla kameran är blöjt. Nice. Vi var precis sjukaste solnedgången. Och nu är... Nu kan inte ni... Jo, nu ser ni här. Det är fan sjuk himmel. Nu lyser så coolt som fan här. Ja, där är ju solen, säger han själv i alla fall. Kolla här då. Här har vi värsta gymmet. Ja! Tjena! Nu var det dags för... lunch. Oj, oj, oj. 2, 3, 4, 10, 7, 6, 8. Book of love. Oj, vilka ord. Vilken text. Jag har fotat jetskis. Har vi gjort. Vi kan lägga upp lite bilder här. Bam! Nej, men vad fan, flytta på er. Bästa som. Hur man har fyrhjulsdrivet vet. Fan, det ser spänd ut. Alltså i byxan menar jag. Jävlar. When it rain, it rain hard. Oh. Kör! Ja, det var bara såg då. Holy macaroon. Holy. What the fuck? Här också. Help me! Hi, what the fuck? Det här ska vara The Royal... ja, fan vad hette nu, vad det? Kommer inte ihåg. Skitsamma, men det är en jävligt fin båthamn i alla fall. Ja, det är samma som förut. Det är den där. Stora där i mitten. Och nu stannar vi till för att ta mat kan vi skita i. Det är ingen näring i det. Vad har vi beställt för något? En öl och en mojito. Mosquito. Så vad händer nu, Andreas? Vi är på båten lite tidigare än alla andra. Vi ligger där ute. Ska vi bara filma alla när de kommer typ. Arrivar. Exakt. Det är nice. Åh, jävlar! Vadå? Ja, du är svettig. Fan, det är... Det ser ut som att du har en jävla halkbana på pannan. Jag håller på att brinna upp här utan. Nu var det dags att åka igen. Ja. Det väntar vi på 10 personer till som ska komma. 10. Som ska arriva. Sen ska vi ut där typ. Det blir nog nice. Vädret är bra. Anton mår bra. Ja. Leja! Hey! Jag älskar Tiger. Älskar. Ska inte du ha någonting lite mer som är puma? Vad sa du? Puma. Puma? Du är ju som en puma. Jag hade ju Nike på mig i morse. Sista vädret i hela jävla EU. Men vi är inte ens i EU. Nej, vi... Så det här med bra musiksmak, det har de inte heller. Det går ju ändå. Jag älskar Tiger. Ja, och där sitter du och svullar i det. Det är ju hårt jobbas. No problem. Nedräkning till. Nu var det grönt. I 32 sekunder. Oj, nu var det rörkörning också. Hoppsa! Vad fan, vad har du fokus på? Körning eller början? Oj. Nej, det vi har gjort nu... Tog ut innan du pratade.
fan. Det vi har gjort nu, det vi var innan åkte via shoppingmall. Hörru, ska vi filma med? Hej! Det gick åt helvete på den här båten för det började regna och bara, det var fruktansvärt. Så då drog vi till en stor shoppingmall. Ja, det såg ju folk på. Ja. Har folk sett att det började regna. Ja, men kanske det började regna ännu mer. På shoppingmall och skulle köpa lite gott sådär. Vi hamnade i en chokladbutik. Jag kan försöka redigera den där. Du tappar chokladen. Här är en ambulans som ligger och bränner. Bilarna framför vägen att flytta på. Den här jäveln, han har ju stelat. Ambulansen har skitbrott om han stannar mot rött. Fy fan vad gott. Åh, oh, oj, åh, oh, fy fan vad gott. Kom in, kom in. Jaha. Tja. Åh, oh, jävlar, vilket slisk. Den här frillan kan jag säga, den här uppstår inte av en slump. Det är så pass. Många timmar. Här är mina t-shirtar som jag köpte från Adidas. Och jag vet, det här är sådana t-shirtar som alla tycker är snygga. Mm. Inte den här frillan dock. Den är inte så jävla vart. Det här. Oj, oj, oj. Åh, fy fan. Adidas. Ja, Adidas står det. Åh, fan. Nej. Jag står i fel, såhär, fake, såhär, fake, va? Abibas, Abidas. Nice. Vilken ska jag sätta på nu? Den där. Den beige är styggast. Du har inte sådana tröja nu. Ja. Skitrak. Men den där frillan får ju fan fimpa. Ja, det verkar inte så jävla hiphop. Ja. Fitness. Stay hydrated. Thank you. Stay hydrated. Yes. Vi låg här och redigerade och Anton och kollade på lite tips som har fått där. Bröllop! Det ska vi göra imorgon. Det är imorgon. Oj, vilken touch! Men här slutar vi den här kvällen. Någonting att säga. Jävla bild! Ja, kolla Antons nya bild. Det är Ante som har fotat. Ja, det är klart. Nej, men det är här kommer vi ända vår lilla vlogg här. Vi ska gå och lägga oss och sånt där. Som är viktigt för själen. Kolla här då. Man ser att han är proffs. Han har åkt för inte bara vattenskoter. Vadå? Ryttarlicensen. Ja, skärtryttarlicens. Godnatt. Godnatt, min herre. Vi ska få upp tidigt och sola imorgon. Vi ska få upp tidigt och sola imorgon.